Med Favos gör vi det enkelt för både kansliet och funktionärer när det kommer till administration kring evenemang och funktionärshantering. Med Favos så har vi ett verktyg där ni kan bygga och skräddarsy era event och bygga era funktionärsuppdrag, det ni behöver funktionärer till, som funktionärerna sedan kan anmäla sig till. Ni väljer dagar, ni väljer uppdrag, lägger upp er en tävling och låter anmälningarna strömma in. Vid alla evenemang så sparas era funktionärer i vårt funktionärsregister där ni kan filtrera och kategorisera era funktionärer för att ha bättre koll på vilka funktionärer ni har i er förening. Så att behöver ni någon specifik merit, till exempel domare, läkare, HLR, så kan ni enkelt söka i ert funktionärsregister och få upp vilka funktionärer som besitter på den meriten. Självklart vill vi göra det enkelt för funktionärerna också. Så vid anmälan kan man även anmäla sig på telefonen, så man enkelt väljer vilka uppdrag man vill vara med på, skriver upp sina kontaktuppgifter och anmäler sig. Vi har flera funktioner i vår plattform som underlättar funktionärshanteringen och vi ser fram emot att förenkla er funktionärshantering.